Hejsan! Jag tänkte läsa lite ur första Mosebok 1 till kapitel 6, vers 8. Det som kallas för Bereshit i en sån här Torah portion. Bereshit, hebreiska, om man nu uttalar det så. Jag tänker använda lite olika bibelversioner, engelska och svenska. Så får vi se vad det står. Yes. The history of creation. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was on the face of the deep. And the Spirit of God was hovering over the face of the waters. Then God said, "Let there be light," and there was light. And God saw the light, that it was good, and God divided the light from the darkness. God called the light day, and the darkness he called night. So the evening and the morning were the first day. Then God said, "Let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters." Thus God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament. And it was so. And God called the firmament heaven. So the evening and the morning were the second day. Vi kan stanna här lite. Här står det firmament. Och vad kan det vara för någonting? Ska vi kolla den svenska versionen. Bibel 2000. Så står det: Gud sa, i vattnet ska ett valv bli till. Och det ska skilja vatten från vatten. Det skilde vattnet under valvet från vattnet ovanför valvet. Så det låter som ett valv. Och det är vatten ovanför och vatten under. Om vi kollar vad det står i andra översättningar, engelska då, så använder de också ordet expanse, firmament. Och om vi kollar, har jag den uppe nu? Den gammal svenska översättningen, vi ska se där. 1917 års översättning. Då skriver man att det var det mitt i vattnet ett fäste. Och det här ordet firmament, det låter ju som någonting firm, någonting hårt. Om vi kollar på det här ordet, expanse, i den här översättningen. Här har vi det då. Lite svårt att förstå vart jag kommer in här kanske, men om man går vidare på det ordet där så är det hebreiska ordet för expanse eller firmament är rakia. Rakia, definitionen är en unextended surface. Och här har vi lite referenser. Let there be an expanse, det som vi läste i Genesis, första Mosebok. Och någonting som jag tycker är intressant, vi ska se. Om vi går till det här rakia då, ordet. Om vi tar grundordet som är rakka, så har vi definitionen är att to beat
stamp out, alltså hamra ut, stampa ut. Den här firmament, expanse, valvet, fästet är någonting som kan definieras till att hamra ut. Och det här är intressant att man kan definiera att hamra jorden, to pound the earth as a sign of passion. Att hamra i passion, inte i vrede till exempel, utan ett arbete helt enkelt. Och vi har även flera referenser till det här ordet då, rakia, racka, i Job 37. Här har vi Job 37. New International Version, bibelversionen här. Can you join him in spreading out the skies, hard as a mirror of cast bronze? Hast thou with him spread out the sky, which is strong, and as a molten looking glass, strong as a cast metal mirror. Så det vi läste här då i skapelsen, låt det bli ett firmament. Så någonting som är hårt, som skiljer vatten från ovan och vatten under. Och då kan man ju börja fundera lite vad man har blivit lärd och fortfarande blir lärd i skolan och i den här världen, att det finns en rymd som man kan flyga ut i, flyga igenom himlen på ett sätt och komma ut i rymden. Men vad det låter här så är det ju någonting hårt. Det verkar ju svårt att flyga igenom någonting sånt. Och det finns ju flera teorier om hur den här världen ser ut. Och vi har ju den här bilden som kanske förklarar vad som förklaras i skapelseberättelsen. Här har vi ett fäste, eller ett valv, ett firmament. Och du har vatten ovan och vatten under. Så, ja. Någonting man kan tänka på. Then God said, let the waters under the heavens be gathered together into one place, and let the dry land appear. And it was so. And God called the dry land earth, and the gathering together of the waters he called seas. And God saw that it was good. Then God said, let the earth bring forth grass, the herb that yields seed, and the fruit tree that yields fruit according to its kind, whose seed is in itself of the earth. And it was so. And the earth brought forth grass, the herb that yields seed according to its kind, and the tree that yields fruit, whose seed is in itself according to its kind. And God saw that it was good. So the evening and the morning were the third day. Then God said, let there be lights in the firmament of the heavens, to divide the day from the night, and let them be for signs and seasons, and for days and years, and let them be for lights in the firmament of the heavens, to give light on the earth. And it was so. Then God made two great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night.
He made the stars also. God set them in the firmament of the heavens to give light on the earth, and to rule over the day and over the night, and to divide the light from the darkness. And God saw that it was good. So the evening and the morning were the fourth day. Här kan vi stanna och prata lite mer. Här ser vi ju 2 stora ljus som han skapar och sätter in the firmament. Inte någon planet eller någon stjärna som flyger, som snurrar runt i jättehastigheter som NASA och alla rymdkunnare förklarar. Utan här är det två ljus som är inuti firmament. Och då tänker jag att det är solen och månen. Här finns det ju mycket man kan gå in på i detaljer, vad NASA säger, hur långt månen är ifrån jorden och hur långt ifrån solen är. Och jag har inte alla tekniska detaljer just nu att ta upp, men det finns mycket som inte stämmer egentligen. Det finns massor med sidor man kan hänvisa till så om man vill sätta sig in i det ämnet. En bra sida är en som heter Testing the Globe. Där kan man gå in och läsa mycket intressant. Och sen så läste vi innan här att vi fick herbs, örter och frukt att äta. Så var det från början. Och det var gott. Och man kan ju fundera på, är allt gott då? Är tobak gott? Är det bra? Är cannabis bra? Eller är det dåligt? Eller är det människan som har förstört någonting så att det har blivit dåligt? För Gud säger att det var gott det här. Det han har gjort. Och han har ju gjort tobak och cannabis bland annat. Sen så ja, man kan ju använda allting i fel syfte eller i fel mängder och så, men ja, vi kommer komma längre in i såna här diskussioner. Och det jag vill lyfta egentligen det är lite hur vi är lärda att tänka och vad vi lär oss är bra och vad som är gott och vad som är godkänt och vad som är fel. Och vissa saker säger Gud det här är gott, det här är till för er. Men vi är lärda i samhället att nej, men det här är dåligt, det här är inget bra, utan det här är bättre istället, saker som erbjuds. Så jag ger bara en hint när jag nämner sådana här saker. Jag förespråkar inte att man ska gå ut och röka cannabis eller röka cigaretter. Cigaretter innehåller inte bara tobak utan det innehåller en massa annat också. Så att det är ju inte en blandning av saker. Så man kan ju inte bara avfärda tobak för att det innehåller i en produkt som heter cigaretter som har en massa annat också. Men man kan ju tänka på det som står. Then God said, let the waters abound with the abundance of living creatures, and let the birds fly above the earth across the face
of the firmament of the heaven. So God created great sea creatures and every living thing that moves, with which the waters abounded, according to their kind, and every winged bird according to its kind. And God saw that it was good, and God blessed them, saying, Be fruitful and multiply, and fill the waters in the seas, and let birds multiply on the earth. So the evening and the morning were the 5th day. Then God said, Let the earth bring forth the living creatures according to its kind, cattle and creeping things, and beasts of the earth, each according to its kind. And it was so. And God made the beast of the earth according to its kind, cattle according to its kind, and everything that creeps on the earth according to its kind. And God saw that it was good. Then God said, Let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Then God blessed them, and God said to them, Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. And God said, See, I have given you every herb that yields seed, which is on the face of all the earth, and every tree whose fruit yields seed. To you it shall be for food. Also to every beast of the earth, to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, in which there is life, I have given every green herb for food. And it was so. Then God saw everything that he had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the 6th day. Så här säger han att frukterna är till för mat. Herb, örter och frukter till för mat. Och matfrågan kommer vi komma in på också. Vad vi också får lära oss eller inte lära oss, och vad som finns i maten idag, det som kallas för mat. Vi har ju alla möjliga kemikalier och produkter tillverkade i labb, vad ska man säga. En annan intressant sak tycker jag, som vi också kommer komma in på. Let us make man in our image. Ordet image, kommer det nämnas också längre fram i Bibeln. Där man kanske har blivit lärd att det är i dagens samhälle en telefon, kanske en image, en bild liksom. Det kanske står för någonting mer egentligen. Yes, vi fortsätter. Vi ska se om vi kan hoppa vidare. Eller bara trycka här. Yes. Ja. The Garden of Eden. Thus the heaven and the earth and all the host of them were finished.
And on the seventh day God ended his work which he had done, and he rested on the seventh day from all his work which he had done. Then God blessed the seventh day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created and made. Här är det intressant att se att här vilar han på sjunde dagen, och det kommer ju komma ett påbud att hålla en sabbat den sjunde dagen. Och vilken är den sjunde dagen då? Det kommer vi också komma in på. This is the history of the heavens and the earth when they were created. In the day that the Lord God made the earth and the heavens. Before any plant of field was in the earth, and before any herb of the field has grown. For the Lord God had not caused it to rain on the earth, and there was no man to till the ground. But a mist went up from the earth and watered the whole face of the ground. And the Lord God formed man of the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. Life in God's garden. The Lord God planted the garden eastward in Eden, and there he put the man whom he had formed. And out of the ground the Lord God made every tree grow that is pleasant to the sight and good for food. The tree of life was also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Now a river went out of Eden to water the garden, and from there it parted and became 4 riverheads. The name of the first is Pishon. It is the one which skirts the whole land of Havilah, where there is gold, and the gold of the land is good. Bdellium and the onyx stone are there. The name of the second river is Gihon. It is the one which goes around the whole land of Cush. Then the name of the third river is Hiddekel, and it is the one which goes toward the east of Assyria. The fourth river is the Euphrates. Then the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to tend and keep it. And the Lord God commanded the man, saying, Of every tree of the garden you may freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat. For in the day that you eat of it you shall surely die. Ja, vi kan stanna lite. Det är mycket intressant. Alla träd var pleasant to the sight och bra som mat. Det som är intressant här också, det är ju att här får han ett kommando som säger du får äta av varje träd, får du äta av frukterna, men inte kunskapens träd. Så här får han ett matbud, och det var ganska viktigt att hålla det budet. Anledningen att jag säger så här, vi kommer komma in på vad det är jag tänker på. Men här är ett matbud som säger du får äta på det här, av det här, men det här ska du inte äta. Så det var ganska viktigt, tyckte Gud. And the Lord God said, It is not good that man should be alone. I will make him a helper comparable to him. Out of the ground
the Lord God formed every beast of the field and every bird of the air, and brought them to Adam, to see what he would call them. And whatever Adam called each living creature, that was its name. So Adam gave names to all cattle, to the birds of the air, and every beast of the field. But for Adam there was not found a helper comparable to him. And the Lord God caused a deep sleep to fall on Adam, and he slept. And he took one of his ribs and closed up the flesh in its place. Then the rib which the Lord God had taken from the man he made into a woman, and he brought her to the man. And Adam said, This is now bone of my bones, and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Therefore a man shall leave his father and mother, and be joined to his wife, and they shall become one flesh. And they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. Och här ser vi också att ordningen är att man ska lämna sin tidigare familj, och man ska tillsammans bo med sin fru. Och de ska vara ett kött. De är en. Så här är man och kvinna som var från början. Och jag tror jag inte har ändrats på heller. Sen kan människan göra vad den vill. Vilket vi har fått frihet att göra. Men det kommer också resultera i saker. Man får välja hur man vill, men det kommer resultera i saker. Antingen bra eller dåligt. Det kommer vi också läsa om längre fram. Kapitel 3. Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, Has God indeed said, You shall not eat of every tree of the garden? And the woman said to the serpent, We may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, You shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, You will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eye, and the tree desirable to make one wise, she took of its fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked. And they sewed fig leaves together and made themselves coverings. Och här ormen, djävulen då, som bedrar hela världen, som det står i Uppenbarelseboken. Här kan man ju se många likheter med många saker idag också, att
nej men alltså, det är okej att göra så här, det är okej att göra så här. Är det verkligen så här? Alltså hur kan det vara så här? Det här är ju någonting bra, det här är ju någonting gott, det här är ju någonting, ja, ni förstår. And they heard the sound of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. Then the Lord God called to Adam and said to him, "Where are you?" So he said, "I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself." And he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you that you should not eat?" Then the man said, "The woman who you gave to be with me, she gave me of the tree, and I ate." And the Lord God said to the woman, "What is it that you have done?" The woman said, "The serpent deceived me, and I ate." So the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, you are cursed more than all cattle, and more than every beast of the field. On your belly you shall go, and you shall eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. She shall bruise your head, and you shall bruise his heel." To the woman he said, "I will greatly multiply your sorrow and your conception. In pain you shall bring forth children. Your desire shall be for your husband, and he shall rule over you." Och för att bara bryta av lite, vissa saker är man ju lärd att men det här är gammalt, det här gäller inte längre. Det här gäller ju längre faktiskt. Det där har ju inte ändrat sig. In pain you shall bring forth children. Then to Adam he said, "Because you have heeded the voice of your wife, and have eaten from the trees of which I commanded you, saying, You shall not eat of it. Cursed is the ground for your sake. In toil you shall eat of it all the days of your life. Both thorns and thistles it shall bring forth for you, and you shall eat the herb of the field. In the sweat of your face you shall eat bread, till you return to the ground. For out of it were taken, for dust you are, and to dust you shall return." Och det vi ser här också är ju att säger Gud, du har ju lyssnat på, bara för att du lyssnar på din kvinna här och inte lyssnade på mig, så blev det så här, och det vart ju inte så bra. Det jag vill säga med det är att Gud måste gå först. Sen ska vi inte ha splittring i familj, utan komma överens. Men jag tänker att det är viktigt om någonting är sagt om vissa saker, så får man inte tillåtelse att bryta det. Om Gud har sagt att det här ska ni göra, och någon annan tycker annorlunda, så måste Gud få gå först. Det var bara det jag vill säga egentligen. And Adam called his wife's name Eve, because she was the mother of all living. Also for Adam and his wife the Lord God made tunics of skin and clothed them.
Then the Lord God said, Behold, the man has become like one of us, to know good and evil. And now, lest he put out his hand and take also of the tree of life and eat, and live forever. Therefore the Lord God sent him out of the Garden of Eden, to till the ground from which he was taken. So he drove out the man, and he placed cherubim at the east of the Garden of Eden, and the flaming sword, which turned every way to guard the way to the tree of life. Cherubim, flammande svärd, som vaktar alla vägar in till livets träd. Intressanta bilder, bildspråk. Kapitel 4. Now Adam knew Eve, his wife, and she conceived and bore Cain, and said, I have acquired a man from the Lord. Then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in the process of time it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat. And the Lord respected Abel and his offerings, but he did not respect Cain and his offering. And Cain was very angry, and his countenance fell. Flera saker här som är intressant. Now Adam knew Eve. Nu, att man använder det begreppet. Han kände Eva här. Och de fick barn här. Vi har flera referenser i Bibeln där Messias säger att han antingen känner sitt folk. Jag känner er, eller jag känner er inte. Och vi ska ju ha ett personligt förhållande tillsammans med honom. Och vi jämförs ju som en brud och brudgummen. Vilket indikerar på ett intimt, nära förhållande med varandra. Bara intressant att förstå innebörden av vissa ordval som görs i Bibeln. Sen är det också intressant att när man läser det här så men här kommer ju båda med och frambringar offer. Och det låter ju som att det här ena offret, det var inget bra liksom. Gud var sur liksom. The Lord respected Abel and his offering, but he did not respect Cain. Och det här kan vi ju också säkert komma in på också liksom det finns andra böcker som man har hittat i Israel i de här som kallas Döda havsrullarna, där man har hittat många olika skrifter. Och bland annat så har man hittat en bok som heter Book of Jubilees, jubileeboken. Den förklarar också mycket kring, jag tror det blir första Mosebok, lite utav andra också. Den går in lite mer detaljerat på vissa detaljer så här. Bibeln ger ofta en ganska kort bild på vissa skeenden. Så det är intressant med de här extra böckerna som vi säkert kommer titta på också och som inte är farliga att
utforska, utan utforska dem med utan att vara ett öppet sinne, vad ska man säga. Läs dem och kom med en egen uppfattning om det här. Men det här är någonting bra eller det här är någonting dåligt. Det här verkar inte stämma. Det här verkar skilja sig från summan av ordet egentligen. Ja. Men här verkar det som att Gud är liksom arg på Cain. Eller liksom, vad var det här för dåligt offer liksom. Cain blir arg och hans countenance fell. So the Lord said to Cain, why are you angry? And why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? Om du gör bra, kommer du inte bli godkänd. Alltså, kommer jag inte bli glad över det? Var det ett dåligt offer? Var det ett litet offer? Kain kommer. And if you do not well, sin lies at the door. Alltså, intressant. Om du gör bra ifrån dig, alltså om du helhjärtat går in med någonting, tror du inte att du kommer få bra med lön då? Alltså bra betalt. Men om du inte gör bra, och vi kommer gå in på vad definitionen av bra är. Kan vi bestämma vad som är bra? Eller får Gud bestämma det? Men om du inte gör bra, om du inte går in helhjärtat, om du är ljummen kanske. Sin lies at the door, alltså då kommer synden krypandes, då har den en möjlighet kanske att ligga och lura. Och synd, det här kommer vi också gå in på. Vad är synd? And its desire is for you. Alltså synden. But you should rule over it. Du kommer kunna styra synden, hantera den. Rule, härska över den. Alltså, du kommer kunna välja egentligen om du vill gå in i synd eller välja bort den. Och det är intressant. Men då kan man tänka, men det här är ju så tidigt, i ett tidigt skeende. De kanske hade mer styrka då, de kanske hade mer förutsättningar och så här. Men vi får se vad vi kommer att läsa här längre fram. Men det står ju liksom att man har möjlighet att välja, och Gud kommer aldrig pröva en utöver ens förmåga, säger han också. Jag skulle gärna vilja ha alla de här. Jag kommer leta fram mer och mer bibelställen, så att det jag påstår inte bara ord, utan jag kan visa på det i Bibeln också, vart det står. Så bear with me. Jag kommer ta fram mer och mer skrifter här också för att styrka det jag säger. Now Cain talked with Abel his brother, and it came to pass when they were in the field that Cain rose up against Abel his brother and killed him. Oj, bara så där. Som sagt, Bibeln är väldigt kort. Och den här jubileeboken går in ganska detaljerat vad som rörde sig här i tankar och diskussioner. Then the Lord said to Cain, where is Abel your brother? He said, I do not know. Am I my brother's keeper? Jag vet inte, ska jag hålla reda på honom liksom?
And he said, "What have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground. So now you are cursed from the earth, which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. When you till the ground, it shall no longer yield its strength to you. A fugitive and vagabond you shall be on the earth." Ja, jätteintressant. Precis, jag kommer inte riktigt ihåg vad jag skulle prata om där. Hur som helst så blir han ju förbannad egentligen av Gud. Och att jorden inte kommer frambringa sin styrka i det man skördar. Ja, just det. Och Gud ser ju allting. Det är så roligt med Adam och han vet ju vad Adam och Eva har gjort. Man kommer att fråga vad har ni gjort för något? Ja, det har varit så här. Ja, okej. Och det är samma här. Vad har du gjort liksom? Nej, jag vet inte vart han är. Men Gud han ser ju allting. Och det här är också... Jag tror att det är viktigt att tänka på att Gud ser allting. Vad man har för tankar och vad som finns i ens hjärta. Av bra och dåligt. Och inte att liksom ha en dömande bild av Gud att han är en storebror som ska liksom hålla koll på en. Utan alltså, jag kan se det som ett beskydd också. Och veta att han inte bara att säga men Gud, han kommer se allt bra som jag gör. Utan också att ja, men om man liksom i saker som man gör fel själv. Också liksom tankar och planer som man kanske själv har liksom att men det här men Gud ser allting och bara att man kommer ihåg det så kanske det får en att liksom ja men jag kanske inte borde göra det här eller liksom. Vi kommer gå in på flera sådana här områden. And Cain said to the Lord, "My punishment is greater than I can bear. Surely you have driven me out this day from the face of the ground. I shall be hidden from your face. I shall be a fugitive and vagabond on the earth. And it will happen that everyone who finds me will kill me." And the Lord said to him, "Therefore, whoever kills Cain, vengeance shall be taken on him sevenfold. And the Lord set a mark on Cain, lest anyone finding him should kill him." Så är det intressant att han får ett straff, Kain, och Kain yttrar och säger att nej men herre, det här är för stort straff. Kain vet att han har gjort fel och men han säger ändå till Gud liksom, nej men det här straffet är för stort. Jag menar, Abel dog, men Kain säger ändå liksom, men snälla, inte det här straffet. Och Gud lyssnar ändå och säger att ja, för Kain säger liksom om när någon hittar mig, de kommer slå ihjäl mig direkt. Så Gud ger ändå ett skydd till Kain fast han har gjort fel. Och han märker honom. Sets a mark. En märkning har vi också. Själva begreppet med märkning har vi utöver allt i hela Bibeln. Överallt. Jätteintressanta saker också som vi kommer komma in på.
Then Cain went out from the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod, on the east of Eden. And Cain knew his wife, and she conceived and bore Enoch. And he built a city, and called the name of the city after the name of his son Enoch. Jag tänker på våra städer och våra namn på våra städer. Är det, var kommer de ifrån? Är det liksom, ja men det här var ett fint ord. Eller kan det finns det gamla kopplingar till namnval, till städer, länder, platser? Bara en tanke. Det är intressant. Det är bra att veta, känna till historia. Och det är därför också att vi läser från början och läser om det gamla för att förstå allt i det senare skedet också. Nya testamentet och så vidare. To Enoch was born Irad, and Irad begot Jehuel. Nej, jag kan inte läsa. Meshujal, så säger vi. And Meshujal begot Methushal. And Methushal begot Lamech. Then Lamech took for himself 2 wives. Det var det okej. Vi får se. The name of one was Ada, and the name of the second was Silla. And Ada bore Jabal, and he was the father of those who dwell in tents and have livestock. His brother's name was Jubal. He was the father of all those who play the harp and flute. And as for Silla, she also bore Tubal-Cain, an instructor of every craftsman in bronze and iron. And the sister of Tubal-Cain was Nama. Intressant att barnen får vissa kunskaper, vad ska man säga. Then Lamech said to his wives, Ada and Silla, hear my voice. Wives of Lamech, listen to my speech, for I have killed a man for wounding me, even a young man for hurting me. If Cain shall be avenged 7-fold, then Lamech 77-fold. And Adam knew his wife again, and she bore a son, and named him Seth. For God has appointed another seed for me instead of Abel, whom Cain killed. And as for Seth, to him also a son was born, and he named him Enosh. Then men began to call on the name of the Lord. Intressant avslut på att i det här läget så börjar män att kalla på Gud, eller ropa till Gud, tänka på Gud. Jag vet inte, jag kommer inte ihåg alla delar i Book of Jubilees, men jag tänker mig att det är här som människor börjar gå fel, och de kanske börjar liksom vända tillbaka till Gud och säga, men Gud, hjälp oss nu. Ja. This is the book, kapitel 5. This is the book of the genealogy of Adam. In the day that God created him, he made him in the likeness of God. He created them male and female, and blessed them and called them mankind, in the day
they were created. And Adam lived 130 years, and begot a son in his own likeness, after his image, and named him Seth. After he begot Seth, the days of Adam were 800 years, and he had sons and daughters. So all the days that Adam lived were 930 years, and he died. Så han levde 930 år. Och han fick Kain och Abel, Seth och flera söner och döttrar. Seth lived 105 years. He begot Enosh. And after he begot Enosh, Seth lived 807 years and had sons and daughters. So all the days of Seth were 912 years, and he died. De här släkttavlorna kommer vi också gå igenom. De blir lite upprepande, men jag tror ändå att man orkar lyssna, och det är inte så mycket att läsa. De är lite upprepande, som sagt. Enosh lived 90 years and begot Canaan. After he begot Canaan, Enosh lived 815 years and had sons and daughters. So all the days of Enosh were 905 years, and he died. De blir mindre år, 900, vad sa vi? 930, 912, 905. Canaan lived 70 years and begot Mahalalel. After he begot Mahalalel, Canaan lived 840 years and had sons and daughters. So all the days of Canaan were 910 years. And det var några år extra. Mahalalel lived 65 years and begot Jared. After he begot Jared, Mahalalel lived 830 years and had sons and daughters. So all the days of Mahalalel were 895 years, and he died. Jared lived 162 years and begot Enoch. After he begot Enoch, Jared lived 800 years and had sons and daughters. So all the days of Jared were 962 years, and he died. Enoch lived 65 years and begot Methuselah. After he begot Methuselah, Enoch walked with God 300 years and had sons and daughters. So all the days of Enoch were 365 years. And Enoch walked with God, and he was not, for God took him. Här blir det intressant, för här var det, men kolla här har varit liksom ett avbrott i den här släkttavlan. Methuselah lived 187 years and begot Lamech. After he begot Lamech, Methuselah lived 782 years and had sons and daughters. So all the days of Methuselah were 969 years, and he died. Lamech lived 182 years and had a son, and he called his name Noah, saying, "This one will comfort us concerning our work and the toil of our hands, because of the ground which the Lord has cursed." After he begot Noah, Lamech lived 595 years and had sons and daughters. So all the days of Lamech were 777 years, and he died. And Noah was 500 years old. And Noah begot Shem, Ham,
än Jafet. Precis. Som sagt, de här extra böckerna, om man ska kalla dem så, Jubilees bland annat, går också in på de här släkttavlorna. Jag hoppas vi kan också titta på de här böckerna. De skiljer sig lite i liksom årtalen här, att det inte stämmer. Men den heter ju Book of Jubilees. Ett jubileår är ju 49 år, eller det 50:e året är ett jubileår. Och den boken räknar med jubileår då. Att den här personen levde i 5 jubileår, säger vi. Men precis. Någonting som skilde här då. Enok vandrar med Gud i 300 år. Och sen så var han inte längre, står det här. Och för Gud tog honom. Och vi har också en väldigt intressant bok, tycker jag. Enoks bok, som också har hittats i de här Döda havsrullarna. Enok förklarar, han får se hela skapelsen, alla delar. Han får se solen, månen, vindarna, åskan, snöförråden, alla möjliga detaljerade delar. Och den kan vara ganska svår att förstå till en början. Vad är det han ser? Vad är det han förklarar? Alltså, och med tanke på vad vi har blivit lärda i skolor och i samhället, så har vi lärt oss att platsen vi bor på, jorden, är en snurrande boll i rymden som snurrar, de brukar säga breakneck speeds, alltså så snabbt så att du bryter nacken liksom, så snabbt snurrar i rymden. Men vi känner inte av det, vi märker det inte. Och Enok förklarar då solens bana, olika säsonger, och han förklarar det som olika portaler, och det där kan vara svårt att förstå då, när man har en bild av att jorden är en boll, solen är ute i rymden, jättelångt bort och så vidare. Men jag hoppas också vi kan gå in på Enok. Jätteintressant bok, tycker jag. Han förklarar också om stjärnorna. För vad är stjärnor för någonting? Är det gasplaneter? Är det liksom planeter? Stjärnor brinnande i rymden. Det står i Uppenbarelseboken att en tredjedel av stjärnorna ska trilla ner eller föll ner på jorden. Och då ska rymdens alla stjärnor, en tredjedel, bara rakt ner på jorden. Liksom. Ja. Jag hoppas kunna gå in mer och mer på såna här detaljerade. Jag kommer säkert göra separata videos på det. Ja, vi skulle bara läsa till kapitel 6, vers 8 här då. Now it came to pass, when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born to them, the sons of God saw the daughters of men, that they were beautiful, and they took wives for themselves of all whom they chose. And the Lord said, My spirit shall not strive with men forever, for he is indeed flesh, yet his days shall be 120 years. There were giants on the earth in those days, and also afterward.
when the sons of God came into the daughters of men, and they bore children to them. Those were the mighty men who were of old, men of renown. Then the Lord said that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thought of his heart was only evil continually. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and he was grieved in his heart. So the Lord said, I will destroy man, whom I have created from the face of the earth, both man and beast, creeping things and birds of the air, for I am sorry that I have made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Så ja, intressant. Bibeln är ganska kort. Det är mycket som händer här i skapelsen och dagarna efter. Och det här är också en sak som man inte blir lärd i samhället. Vi får lära oss om dinosaurier och där kan man ju ha olika uppfattningar om de har funnits eller inte. Man har ju hittat benrester. Men här så står det ju the sons of God, Guds söner. Alltså det här är ju änglar som jag hoppar fram lite, men vi kommer säkert binda ihop det här till slut. För den som, om det här är nytt för någon. Änglarna egentligen såg ju döttrarna på jorden och gick ner och skaffade barn med dem. Och här står det, there were giants on the earth in those days. De fick helt enkelt jättar och de blandade. Änglarna skulle inte skaffa avkommor med människorna. Och det är därför också Gud säger att nej, men nu får jag, alltså, nu kortar jag ner livstiden här. Och vi kommer förhoppningsvis läsa i andra böcker mer detaljerat vad det är som händer. Enok beskriver allt det här. Han nämner de här änglarna också. Hur många de är, vad de heter, vad de gjorde för någonting, vad de svor för eder och vad deras dom blev. Och mycket av det här ger en sån bred inblick i verkligheten som vi lever i idag. Och också mycket av det vi blir lärda och mycket av det vi ser på tv är liksom influerat av det här, jättarna och änglarna. För här säger ju Gud, vi får inte så mycket inblick, men han säger ju att the Lord saw the wickedness of man. Att den var stor. Alltså wickedness. Svenska, det är svårt ibland. Det var mycket korruption och det var och det förklarar ju inte liksom varför vart människan så, vad gjorde människan egentligen liksom. Vi ska se. Jag klipper här lite så ska jag hitta lite bilder på lite skelett. Ja. Om du söker på Nefilim kallas de här fallna änglarna då. Fallna änglarna eller deras avkommor. Lite osäker.
Nefilim, så kommer du hitta bilder, och jag kommer visa lite här. Nefilim Bones har jag sökt på. Det här får vi, dinosaurieben har man ju lärt sig om, men det här får man inte se liksom. Jag menar, är det här fake? Jag vet inte. Jag tror inte det. Kolla in, ta reda på det, och det här liksom. Och det vi kommer läsa sen också, att jag tror det är i Bibeln, jag kommer inte ihåg riktigt, att de börjar äta på allting. De behöver ju så mycket mat liksom, så de börjar äta på varann, och ja. Och det här var inte Guds, det var inte hans vilja liksom, att det här skulle bli så här. Det är någon bild här som är här liksom, en by någonstans. Ja, som sagt. Ja, men anledningen att jag stannar lite på det här, det finns det är mycket, och liksom, är det här är verkligheten. Är det helt nytt för en, så kan man liksom, det blir fantasier, men det finns så mycket i dagens samhälle som glorifierar det här också. Och känner man inte till det här, och vet man inte, om man inte läst, om man inte tänkt på det, så kan man, alltså, i dagens filmer från Hollywood är ju ofta träslaget som används för att göra trollspö. Hollywood. Och varför har man använt det namnet på världens största järntvättsstudio? Vi får ju filmer från Hollywood, underhållning från de här entiteterna med de här inslagen. Vi har ju under många år alltså fått glorifierat om superhjältar och så vidare och så vidare. Nu kanske de inte såg ut så här, men alltså själva grejen, den här blandningen av människa och änglalika kunskaper då, och färdigheter glorifieras liksom, och det är kanske ofta superhjälten då som räddar människan. Det är tvärtom. Det är tvärtom egentligen mot det som Gud hade i sin tanke från början. Yes. Vi stannar där för den här första Torah portion som som man brukar kalla det. Man följer de här, man läser igenom första Mosebok till 5:e Mosebok under ett år. Och sen kommer jag då stanna upp och prata lite mer, och förhoppningsvis visa på fler bibelställen för att styrka vissa saker. Ja. Bra. Tack för idag.